God morgon allesammans och varmt välkomna till Kökets baktips. Äntligen är våren här. Jag har längtat efter våren. Och med våren kommer också en massa härliga grejer som man kan baka med. Bland annat rabarber. Rabarber är ju fantastiskt gott med lite kardemumma. Och vi kommer göra det här ihop också med en mandelkaka som vi sedan toppar med ett toskatäcke. Mumsigt gott och superenkelt. Vi ska börja med att skära rabarber. Här är det bara att hacka rabarberna i små bitar och sen så jag blandar runt dem lite med råsocker och kardemumma så får det ligga och dra sig. Det blir fantastiskt när man får lite det här råsocker, karamelltonen och kardemumman sen på rabarberna. Nu ska vi göra själva mandelkakan. Den är verkligen busenkel. Man ska bara blanda ihop allt. Du behöver inte vispa för vi ska inte få in en massa luft utan den blir rätt kompakt och saftig. Så, medan kakan är i ugnen ska vi göra en toska. Rabarber har ju en syra och jag kan tycka det är rätt härligt med toskan på att du tillför en knäckighet och en sötma som blir fantastiskt gott ihop. Och toska är busenkelt. Det är smör, lite glukos. Har man inte glukos hemma kan man ta ljus sirap, strösocker och grädde och sen självklart då mandel. Ja, men det finns ju en sak man ska tänka på när man gör toska bland annat. Och det är att när man kokar upp själva toskan här att inte koka den för länge. För att du vill ju inte att den ska bli för färdig för att den ska ändå in i ugnen. Risken är om man kokar den för länge och sen ska in i ugnen. Då kan liksom själva smöret separera ifrån toskan. Då får man en mycket fetare ytan utan man vill ju ha den här knäckiga härliga ytan så, som toska ska vara. Alltså jag önskar att jag kunde dela med mig av hur gott det doftar här inne. Just så här, rabarber, kardemumma, mandel och toska. Jag älskar verkligen rabarber. Just den här kombinationen av syran, sötman, det blir ju fantastiskt gott. Och det är ett tecken på vår. Vem har inte längtat efter våren? Jo, jag i alla fall. Så nu ska vi på med toska här. Lite så här lagom. Sen ska vi grädda den här i ungefär, ja, jag ska säga 10 minuter på 220. Toskatäcket ska få en gyllenbrun färg. Ja, men ärligt, hur gott ser inte det här ut att vara? Mandelkaka med toska, rabarber och kardemumma. Super, super enkelt att göra och fantastiskt gott. Går jättebra att äta som den är eller att göra vaniljsås av äggulorna som man får över i receptet. Och receptet hittar ni på köket.se. Ha nu en underbar lördag. Hej då!